Det tycker jag att alla som står här kan gå och hämta en person här nere och släpa med dem hit. Eller? Det är väl rättvist, eller? Det är bara att ta en på varje axel och så går man. Nej, nästa låt är väl också en ganska ny dänga. Den är bara ett år gammal. Det här är As Above, So Fucking Below. The sky's your freedom.